Jag heter Alma Karlsson. Jag är 20 år och pluggar statsvetenskap på Stockholms universitet. På mitt sista år på gymnasiet så var alla väldigt, väldigt stressade. Väldigt många som mådde väldigt, väldigt dåligt och som kände att skolan tog väldigt mycket mer tid än vad vi ville att det skulle göra. Och sen på vår första dag tillbaka från sommarlovet så kom de massa olika personer till vårt klassrum och berättade för oss hur vi skulle göra för att inte vara så stressade. Och för att lösa detta så, har vi ju, så erbjuder vi er kurser i yoga och mindfulness så att ni själva ska kunna ta ansvar för hur ni mår och slappna av lite när ni har det så jobbigt. Nej, men då blir det ju bara att liksom sätta plåster på ett sår som, liksom, som blöder. Det handlar inte om att förebygga att vi går sönder från början. Glöm inte att hälsa.